Välkomna till den här delen som nu kommer att gå in på kapitel 2 i boken. WordPress är gjort i POP. POP är ett fantastiskt bra skriptspråk som har funnits här omkring i många år. Och POP är det skriptspråket som är gjort för att bygga upp WordPress. Man måste dock inte kunna POP utan och innan för att kunna hantera WordPress. Du måste inte kunna alla funktioner i POP för att hantera WordPress. Men det är klart att det blir lite lättare om man har stött på språket förut i alla fall. POP är språket som bygger WordPress. Men WordPress i sig kan man snarare se som ett ramverk istället. För att få reda på hur WordPress fungerar så kan man då läsa på codexwordpress.org. Om vi tar oss till den sidan så finns det då på codexwordpress.org all dokumentation vad det gäller WordPress. Här kan vi få reda på saker att börja med. Hur man kan jobba med WordPress, hur man kan designa och layouta WordPress och så vidare. Vi kan till exempel se hur man använder så kallade template-taggar. Vi ska gå igenom template-taggarna alldeles strax här. Så kan man då se vilka template-taggar som finns och så kan man då läsa om template-taggarna, hur de fungerar, hur man använder dem och så vidare. Så codexwordpress.org är en väldigt bra referens när man ska hålla på med WordPress. Det är där man får reda på hur det fungerar. Vi kan säga som så vad det gäller teman och WordPress att teman är som ett skin som du lägger på din WordPress-blogg. Bloggen ser ut som den gör när man nyinstallerar den. Vi har ju sett hur den ser ut. Du kan då använda teman för att få din WordPress-blogg att se ut på ett annorlunda sätt. Faktum är att det är mycket mer än så. Teman tillför många mer saker än bara just ett annat utseende. Med tema så kan du få massvis med olika extra funktionalitet på sidan. Du kan få helt andra beteenden på sidan. Vad vi kommer att lära oss i kursen är ju det att vi använder temat för att anpassa WordPress till just det som uppdragsgivaren söker. Så, ett tema är mycket mer än bara ett skin för en blogg. Det är temat som bestämmer hur bloggen ska arbeta, så att säga. Om den ens ska vara som en blogg överhuvudtaget. Vad det gäller WordPress så brukar man använda orden tema och templates eller mallar. Tema, det är det som finns i style.css-filen, det är den som bestämmer hur saker och ting ska se ut. Till ett tema hör i princip alltid även mallar eller templates. Templatesen är alla de POP-filerna som man får med. Normalt sett så får du även med lite bilder och grejer, men det finns många mer saker än så. I filen functions.php till exempel så kan du lägga till plugin-liknande grejer. Och ändå är det bara ett tema som vi handlar om, det vill säga bara ett utseende. Men som sagt, teman är så mycket mer än bara utseende. Widgets till exempel, drag-and-droppbara applikationer som du kan bara drag-and-droppa in på din WordPress-blogg och sådana här grejer. Det har vi inte ens kommit in på ännu. Vad det gäller tema så tänkte jag att vi kan ta och testinstallera ett tema. Återvänder till vår blogg som ser ut så där, om vi kommer ihåg det. Jag börjar med att logga in. Och vi ser att vi använder nu en HTTPS-förbindelse här. Teman finns under Appearance. Så jag går in under Appearance och väljer Themes. Här har vi då temat som jag använder av just nu. Current theme är det temat som jag använder just nu. Vi kan se att det finns även lite widgets, menyer, bakgrund och header och så vidare som vi kan ändra i det här temat. Antingen kan vi ändra i WordPress själv eller så kan vi då använda vår texteditor till det.
tänkte vi skulle installera ett nytt tema, så vi trycker på den stora knappen Install Themes. Och då kan jag då antingen välja ut ett namn på ett tema, eller så kan jag välja hur jag vill att det ska se ut. Låt oss säga att jag vill ha ett orange klingande tema som använder två kolumner till exempel. Det WordPress gör nu är att den går ut på nätet och söker efter teman som matchar de här kriterierna. Så här får jag då några olika teman som matchar just det kriteriet som jag hade här. Det här är ett sätt att installera teman på. Ett annat sätt att installera teman på är att du helt enkelt googlar runt och ser om du hittar ett WordPress-tema. Då laddar du hem en zip-fil och vill du använda den här zip-filen istället så trycker du på upload-knappen och väljer din zip-fil. Låt oss säga att vi hittade ett tema som ser bra ut. Det där ser ju snyggt ut, Vesper. Vi trycker helt enkelt på install-knappen och install now. Det som händer nu är att WordPress laddar hem det här temat och vi kan få en liten preview på hur temat ser ut. Ah, det där vart ju väldigt tjusigt tycker jag. Det där vill jag använda. Jag kan stänga ner den här lilla previewn och säga att det där var ett bra tema, så det vill jag använda, så då trycker jag på Activate. Det som händer nu är att WordPress bakom ytan ändrar länkar och så vidare och säger att nu är det här temat som är current. Så current theme just nu är Vesper-temat. Vi tar och tittar på startsidan och ser att våran WordPress-blogg nu ser helt annorlunda ut. Vi har då bytt tema på den här och det är det som ni ska göra mycket i kursen. Ni ska göra ett tema som ni önskar att ha på er sida. Låt oss säga att vi vill byta tillbaka, så tar vi oss till våran dashboard och appearance. Här ser vi att vi har för tillfället två teman. Man kan ha jättemånga olika teman liggande i sin appearance-katalog om man så önskar. Det här 2010-standardschemat tyckte jag ändå var bra, så jag trycker på Activate på det temat för att använda det där utseendet. Nu ser vi att Current Theme är 2010, det vill säga standardtemat. Återvänder till hemsidan och ser att vi har fått tillbaka vårt hederliga gamla utseende på sidan. Så lätt är det att byta tema på WordPress-blogg och som sagt, man kan alltid googla upp nya teman. Det finns hur många teman som helst där ute och efter den här kursen slut så finns det kanske några till och med. Ett par ord om kärnan i WordPress eller WordPress Core. Grejen är ju den att alla content management-system som finns består av systemfiler och användarfiler. Ett bra CMS är byggt på ett sådant sätt att systemfilerna, det vill säga de filerna som krävs för att CMS:et ska fungera, de filerna vill vi hålla separata ifrån användarfilerna. Tanken är att en användare aldrig ska kunna skjuta sig så illa i foten att man inte kan rädda sin WordPress-installation. WordPress har löst det på det sättet att om vi tittar i WordPress-katalogen så finns det här många olika filer. Vi har varit inne och tittat i en del av dem. Allting här utom den där katalogen VP-content, allt utom VP-content är WordPress Core. De här filerna, de ska vi inte pilla på. När vi har fått det att fungera, när bloggen är så att säga uppe och snurrar, då rör vi inte de här filerna. Det som ligger i VP-content-katalogen, där inne kan vi ändra. De delarna tillhör inte WordPress Core och de här filerna som finns här i, de kan vi strula till, men det går fortfarande att rädda installationen så att säga. Men som sagt, VP-content-katalogen, där kan vi ändra, men resten av filerna, det kan vi anse som WordPress Core och de får vara som de är. Det kan bli lite otrevliga överraskningar om man råkar göra någonting konstigt där kanske. Några ord om template-taggar. Jag tror vi sa det alldeles nyss här att POP är ju det språket som man har använt för att
göra WordPress. Men WordPress har blivit mycket mer än så. WordPress är snarare ett ramverk för hur man vill att en sajt ska fungera och hur den ska drivas. Mycket av det man använder när man gör teman och när man modifierar WordPress är dessa template-taggar. Vi har ett exempel här uppe till exempel med blogginfo. Det där är en template-tagg som frågar efter namnet på bloggen. Med hjälp av det där template-taggen så kan vi då få reda på vad bloggen heter. Det här kan vara lämpligt om man till exempel håller på att jobba med teman och så vidare. Mer exempel på template-taggar är till exempel template-taggen wp-tag cloud. Jag tänkte vi skulle ta och göra ett tag cloud till våran blogg. Det första vi vill göra är att gå till WP Content. I WP Content så ligger alla våra teman. Här till exempel ligger Vesper, den som vi laddade hem alldeles precis. Och där ligger 2010 som är vårt standardtema. I den här standardtemat 2010 tänkte jag nu att vi skulle ta och lägga till ett tag cloud. Om vi öppnar index.php-filen här så ser vi att vi först och främst index.php-filen hämtar in headen på det sättet som händer ska se ut. Och sen så har vi själva content. Content-delen kommer att innehålla alla våra bloggposter. Därefter så hämtar vi in get sidebar. Det är den template-taggen som ser till att importera den högra listen eller var man nu har placerat sin list. Och efter det så hämtar vi in foten. Jag tänkte att ovanför foten skulle vi ta och infoga ett litet tag cloud. Så det vi gör är att vi tar och lägger till den där koden här. Vi lägger alltså till en, vi använder en template-tagg som heter wp-tag-cloud som då infogar ett sånt där moln med taggar. Vi sparar det där och tittar på vår webbsida. Den bör inte ha ändrat på sig men vi kan för skojs skull trycka på reload-knappen. Oj! Ett syntax-error i 2010-index.php på rad 32. Det där var ett bra felmeddelande. POP är fantastiskt bra på att ge felmeddelanden som man faktiskt förstår. Jag ser exakt vilken fil, var i filen och vad det är som gick fel. Unexpected sluttagg i den där filen på rad 32. Vi tittar på rad 32 och ser att jag har skrivit fel där. Det ska vara frågetecken tagg som vi skriver. Tar och uppdaterar det sliden här också så har vi faktiskt en fungerande exempel i sliden. Vad bra att jag upptäckte det. Ser vi tydligt Ctrl-C, Ctrl-V-fel här också. Så, nu borde den där stämma så nu kan vi nog titta på vår webbsida igen. Här nere vill jag ha ett sånt här tag cloud men jag kan ju inte ha tag cloud utan några taggar. Så vi tar och lägger till lite taggar. Jag trycker på min Hello World-post och editerar den. Här nere finns det nämligen taggar. Om jag nu lägger till test och post som två stycken taggar. Trycker på add-knappen så ser vi här att test och post är två nya taggar som hör till det här. Update. Och sen så trycker vi på edit-knappen på den andra posten vi gjorde. Lägger till högskolan. Väst. Test och post. Vi lägger till fyra stycken taggar till den där posten. Observera nu att test och post har vi då redan använt i den andra posten vi gjorde. Anledningen är att jag vill ha fler, jag vill ha ett par stycken taggar som återkommer. Om vi nu tittar på sidan
ser vi här nere att vi har skapat oss ett litet tagcloud bestående av våra taggar. Post och test är använda i båda de här posterna. Högskolan och väst är däremot bara använda i den där. Så högskolan och väst är inte så vanligt förekommande taggar i den här bloggen. Därför blir det mindre stil på dem. Test och post däremot är mer vanligt förekommande på den här bloggen. Och därför får de då en större stil. Om vi tar och gör en ny post. Bara leker runt och hittar på lite text. Och så kan vi då ge andra taggar till den här. Post och flummeri blir taggarna. Jag använder ordet post här därför att nu har vi tre stycken poster som har ordet post som tagg. Vi tittar på hur sidan ser ut nu. Och vi har nog ett lite större tagcloud där flummeri, högskolan och väst ingår en gång som taggar. Post och test däremot är lite större och vi ser att post är ännu större än test. Därför att post är med tre gånger. Om du trycker på posttaggen så får jag upp alla poster som hanterar den där taggen. För att bygga vidare lite grann på det här så kan vi faktiskt ge argument till vårt tagcloud. Jag kan till exempel säga smallest är lika med 10 px. 10 pixlar vill jag att den största ska vara. Largest är lika med 24 pixlar för att ge ännu större text än de som är vanligt förekommande. Och så kan vi spara och se hur det där ser ut. Tar och reloadar våran sida. Oj, återigen har jag missat en grej i index.php på rad 32. Ah, där har vi missat lite. Det här är ju argument så vi behöver ange att det är tick som ska in där. Sådär. Vi kan ge lite mer indata. Vi kan säga order by är lika med count. Unit är lika med px, pixels, för att berätta att det är just pixlar vi håller på med. Vi kan säga order är lika med rand till exempel för att ordna de här taggarna slumpmässigt. Vi sparar och prövar. Där nu ser vi att den minsta nu har typsnittsstorlek 10 och den största har storlek 24. Ordningen på de här är slumpvis om vi reloadar sidan. Så bör de dyka upp i en annan ordning. Vi skulle kunna ändra storleken på den här igen genom att säga att den största ska vara kanske 36 pixlar hög. Reloadar och testar. Och vi ser nu att vi har fått ännu större stil på den där. Så där kan man leka runt med lite olika tag clouds och så vidare. Nu har vi då använt tagclouds lite grann och vi har tittat på template-taggar. Jag tänkte vi skulle ta och titta på lite villkorsstyrda taggar också. Det vi har gjort nu är ju att lägga till en tagg, ett sån här template-tagg som visar upp ett tagcloud. Och det händer ju så att säga alltid. Det jag vill ha nu är en villkorsstyrd tagg. Det vill säga om ett visst villkor inträffar så ska någonting visas upp. Vår hemsida är uppbyggd av ett main så att säga här med våran loop här borta. Och sen på högersidan har vi vår sidebar.php. Jag tänkte att
I Sidebar POP så vill jag att om man befinner sig på hemsidan så att säga, om vi tittar på den som den ser ut nu befinner vi oss på hemsidan bara, rakt upp och ner. Om vi är på hemsidan så vill jag att någonting ska hända här borta, en text ska skrivas ut. Däremot om jag trycker på en postning, nu befinner jag mig som vi ser det här uppe, inte på hemsidan utan jag befinner mig i en post och då vill jag att något annat ska dyka upp här. För att fixa det där så öppnar vi filen sidebar.php. I temakatalogen så finns det en fil som heter sidebar.php. Det är den filen som bestämmer vad som händer i den här kanten ute på sidan. Det som händer här ute, hur ska det fungera där? Jag vill lägga till någonting här som skriver ut något om vi befinner oss på en postning och något annat som befinner som om vi skrivs ut om vi är på hemsidan så att säga. För att lösa det så matar vi in lite POP-kod. Det finns som sagt i POP mycket inbyggd funktionalitet. Bland annat så har vi en liten trevlig grej som heter Is Home. Is Home kommer att säga ja om vi befinner oss på hemsidan och den kommer att säga nej om vi befinner oss någon annanstans än just på hemsidan. Om vi befinner oss på hemsidan så kan vi tänka oss att vi tar och skriver ut detta. You're on the home page now. Om vi däremot inte befinner oss på hemsidan utan vi kanske har tryckt på en postning eller någonting sånt där så kan vi då istället skriva ut Where on Vi skriver ut en text om man befinner sig på hemsidan och en text om man inte befinner sig på hemsidan. Så där, i Sidebar så har jag då lagt till en liten kodsnippet som gör det att om vi befinner oss på hemsidan så skriver vi ut en viss text. Om vi inte befinner oss på hemsidan så skriver vi ut en annan text. Spara och prova. Jag går till första sidan och vi ser att You're on the home page now. Jag har stavat fel också. Kors i all sin dar. You're on the home page now står det där. Om vi däremot trycker på en postning så befinner vi oss inte på hemsidan. Och då står det istället Where on earth are you now? Så, med dessa villkorsstyrda template-taggar så kan vi då se var någonstans besökaren befinner sig, bland annat. Vi kan styra exekveringen åt det hållet så att säga. Vi kan mata ut grejer på skärm beroende på var vi är någonstans. Och det var ungefär det som var highlightsen från kapitel 2. Så jag hoppas att ni har lärt er en del saker.